Börja inspelningen. Vi hade ju definierat en extremt enkel funktion här, f, som tar ett x och kvadrerar det. Och visat att den kan betyda lite olika saker beroende på vilken typ vi ger den. Typen är inte synlig. Man kan fråga interpretatorn här vilken typ den har. Men man ser dem inte direkt, man jobbar inte med typer på det sättet. Så att Haskell härleder typerna. Och den här typklassen num som vi kommer att prata om mer och egentligen plocka isär och använda andra tekniker för senare. Den har i alla fall plus, gånger, minus och det som kallas för from integer. Och vill man veta mer om den kan man säga kolon i num och då så talar den om att det är en typklass, den har plus, minus, gånger som alla går från A till A till A. Den har en funktion med negate, absolut, värde, signum och from integer. Och lite annan information, vilka instanser som finns, heltal och double och sådana saker. Och ratio bland annat som vi har redan sett använt. Så det kan vara bra att veta att kolon i kan man få lite mer information av. Okej, här har vi ett annat exempel på en funktion. Så division fanns inte med i num och det är lite grann beroende på att det inte alltid är definierat. Och här har vi då ett exempel på en funktion som är lite mystisk. Man kan ju undra vad den ska vara till för. Man skulle kunna förenkla uttrycket. Algebraiskt borde det här vara samma som 1. Men det bara om x inte är lika med 0. Annars, frågetecken, ja det blir någonting fel. Strikt sett när man definierar en funktion matematiskt sett så får det inte bli fel. Funktionen måste vara definierad för alla input. Och då är det frågan hur beter man sig här. Så Haskell har inte en hård regel på det här med att funktioner ska vara definierade jämt. Utan man kan definiera funktioner som ibland är odefinierade. Och det är nästan alla programspråk har det så. Att det kan finnas vissa indata som gör funktionen lite ledsen. Så här till exempel, om man applicerar g på 0 så kommer den säga none. None står för not a number. Och det är faktiskt, alltså typen på detta, om vi nu säger g av 0 och vill ha en double ut, så är det faktiskt, värdet har typen double. Så det är strikt sett inte ett felmeddelande none, utan det är ett värde av typen double. Så float och double, de är två sådana här approximativa versioner av reella tal. De kan inte representera alla tal, som jag nämnde tidigare, en tredjedel är inte exakt representerbart. Pi går inte, e och så vidare. Men det finns också en del extra värden som namn och sånt. Så det här till exempel, om man skriver 1 delat med 0, så frågar man sig vad är inf? Och då skriver den ut den som infinity. Så det finns alltså ett värde i typen double. En viss bitsekvens i datorns minne skrivs ut som infinity. Och den har vissa regler. Inf gånger 0 till exempel. Då vet den inte riktigt. That's not a number. Men inf gånger 2 till exempel är fortfarande infinity. Och inf gånger minus 1 till exempel är minus infinity. Så infinity är alltså, det finns två infinity med i double. Det finns den positiva och den negativa ändligheten. Och det kan vara ganska praktiskt ibland. Till exempel funktionen g här ovanför. Den är alltså definierad för alla indata. Då kan man ju också undra, vad händer om man ger inf som indata till g? Ja, då blir det not a number. Så infinity delat med infinity är också ett tal som den säger att då vet den verkligen inte vad det blir. Och det beror ju på att om man skulle ha matematiskt sett ett uttryck som går mot oändligheten så kan det ju bero på i vilken hastighet den går mot oändligheten, vad kvoten blir. Men exakt division av inf och inf är none. Och som sagt, ett sätt att definiera ett värde som har en variabel som har värdet none är att dividera 0 med 0. Den är lite smittsam den här none, om vi tar none plus 1 eller none i kvadrat eller sinus av none, så blir det bara none hela tiden. Så att så fort det finns ett not number någonstans i ett uttryck så smittar det av sig hela vägen upp.
En intressant sak med tal är ju att de uppfyller vissa lagar. Och här har vi ett exempel på nyttan av att kunna skriva upp uttryck i Haskell, att man kan testa sina lagar. Så det här är då associativitet. Alltså om man skriver plus med parenteser till vänster eller parenteser till höger så bör det bli samma sak enligt alla matematiska lagar. Men vi kan kontrollera om det är så. Vi kan alltså, för givet ett x, y och z kan vi beräkna vänsterledet, den här versionen, högerledet, den här versionen, deras subtraktion, alltså deras, det som borde vara noll, och likhetstestet, är det verkligen då lika? Så då är ju frågan, någon kanske har ett förslag i chatten, finns det några värden för x, y och z som får den fjärde komponenten att vara false? Någon som har något förslag? Vi kan testa här. Så det här är alltså check, asock 0,1, 0,1, 0,2. Ja, det blev det tydligen true. Den divisionen eller den representationen var tillräckligt noga för att likhetstestet på double skulle bli exakt samma. Det finns ett exempel precis utanför skärm eller precis i kanten av skärmen. Jag vet inte om ni kan riktigt skymta någonting här nere. Om jag tar och beräknar vad en tredjedel 1,1 är. Ja, då får jag det här uttrycket om jag kanske ska göra det lite lättare att se. Så det är alltså 2, massor av treor. 2, massor av tre och en femma. Och differensen här då, som är ja, någonting gånger 10 upp till minus 16. Alltså det är 15 korrekta decimaler och så blir det fel på 16:e punkten. Men de är inte lika. Så det är false som sista uttryck här. Och det är en bra påminnelse när man tänker matematiskt och så vidare att så fort man går och approximerar sig till double eller float i en dator så är det inte längre ens en sån grundläggande regel som associativitet sann. Och det här är ju inte, man uppfattar ju inte de här tre talen som särskilt utmanande. Det är liksom inte pi plus pi plus e eller roten ur två eller något sånt, utan det är en tredjedel, ett hel och en hel. Men redan där så kan man alltså se då exempel på att det blir fel. Det här letade jag fram med hjälp av QuickCheck som varande det enklaste bråket jag kunde hitta med en kombination. Men däremot om jag då, här har jag sagt en variabel, någon sak här, som är precis det jag skrev nyss. Men om jag tvingar den att ha typen rational istället för double, is asoc, då blir det bråk istället. Alltså en tredjedel plus en ett plus ett blir alltså sju tredjedelar och differensen är exakt noll. Så här är det då inga oklarheter utan det blir verkligen korrekt. Så att ibland är det bra, eller jag ska säga ofta är det lämpligt att försöka göra operationer som är så kallat polymorfa, som vi hade den här funktionen f förut, där det står att den fungerar för vilken numtyp som helst, eller den här funktionen g som för vilken fractional, alltså vilken typ som går att dividera som helst. För då har man möjligheten att både använda den på flyttal, oj, som 0,1 eller använda den på ett bråk. Och då kan man räkna approximativt eller exakt beroende på vad man vill göra. Och det är ofta så att de rationella talen är inte särskilt effektiva för stora beräkningar och det går inte heller att beräkna sig roten ur eller sinus eller sånt med rationella tal. Men där man kan nöja sig med att testa det för bara bråk så får man en bättre övertygelse om att en viss algoritm är korrekt och man kan testa den på rationella tal och inte bara double. Och därför är det lite grann av en sån här code-smell som man brukar säga. Om man skriver ett programpaket och det bara går att använda double så är det väldigt nyttigt att försöka se om det finns ett sätt att parametrisera så att man kan använda en annan numerisk typ för det. Lite mera. Jag sa att jag skulle prata lite om syntaxträd och då faktiskt tänkte jag gå över till den här Jamboard igen.
Får vi se hur många som får plats. Jag delar ju den på skärmen här också, så man måste inte nödvändigtvis se den på webben. Jag är lite ovan att byta skärm på rätt sätt här, men vi ska se. Där har vi den och så tar vi en ny tom sida. Så. Så syntaxträd, ja, vi behöver ett exempel på ett uttryck först då. Så vi kan ta ett, oj, nu är jag suddet. Vi ska ta en vanlig svart penna. 1 plus 2 gånger 3. Har den inte bytt än? Men det är mystiskt för det jag ser. Ah, jag har två Jamboard öppet. Det är det som är problemet. Jag har ett annat fönster bakom. Ja, tack. Det var jättebra att ni var snabbt på där. Jag ska stänga så jag inte har mer än en flik öppen med Jamboard. För annars kommer jag bli evigt förvirrad. Så, det var därför det inte hängde med. För jag bytte sida nämligen. Okej, nu är det rätt va? Okej, så uttrycket 1 plus 2 gånger 3 är ett sånt här typiskt enkelt exempel på någonting där man måste veta prioritetsreglerna. Så att det finns ett plustecken, det finns en etta, det finns ett gångertecken, det finns en tvåa och det finns en trea. Så det här är parsträdet kan man väl säga, syntaxträdet som visar ordningen på operationerna. Plus är den yttersta operatorn, gånger är en inre operator som är det högra argumentet till plus. Och vill man koda upp det här i Haskell så kan man införa en datatyp som är då, man kan gissa från det här att den behöver vara rekursiv. För vi ser att det här deluttrycket till exempel, det är av samma typ. Det är också ett syntaxträd som hela uttrycket. Så att vi behöver ha någonting som är en rekursiv datatyp. Och den rekursiva datatypen, jag kan skriva den i Emacs istället för här. Men vi kan återkomma sen och illustrera. Om jag kan nu lyckas byta. Ja. Så jag har börjat på en rekursiv datatyp här. Så jag har alltså en datatyp jag kallar för bara E. Bara för att ha den någorlunda kortskrivet. Och så har den en konstruerad som heter add. Som är för plus då. Och då står det EE. Så det betyder egentligen bara att jag har två stycken delträd i den. Och sen så kan vi göra en väldigt snarlik konstruerare, mull. Som är då för multiplikation. Och sen vill man ha något slags löv i trädet. Så vi kan nöja oss. Vi börjar med bara konstanter eftersom 1 plus 2 gånger 3 inte behöver något mer än konstanter. Och då behöver jag en konstruerare för det också. Och då kan vi försöka skriva något testexempel. Här hade vi add con 1 mull con 2 con 3 och här kan vi kanske add e1 e1. Då har vi två exempel på uttryck som vi bör kunna testa här att de fungerar. Ja, det är inte världens roligaste uttryck kanske, men det är där de finns där. Och ni noterar här då att de här uttrycken är verkligen, vad ska jag säga, bökiga, långa, komplicerade. Det är alltså den abstrakta syntaxen har ju alla detaljer med. Det vore ju smidigt att kunna skriva bara 1 plus 2 gånger 3. Eller en textsträng 1 plus 2 gånger 3. Och sen ha en parser, parse som av det här skulle vara lika med E1. Men, och det förstås går att skriva sådana funktioner. Och det är inte fokus för den här kursen att prata om ytsyntaxen och parsing och sådana saker. Men det finns i många andra tillämpningar. Så att det är nyttigt att öva på det. Men i det här fallet så är det den här abstrakta syntaxen vi kommer att arbeta på. Och om vi flippar lite kort tillbaka till Jamboard, så kan vi notera att det är lite mer detaljer då i det här syntaxträdet. Det står alltså längst upp add, oj, nu har jag inte penna. Så det står add och sen står det con
Och sen står det 1. Och så står det mull. Och så står det kon. Och så står det 2. Och så står det kon. Och 3. Så att vi var lite snabba eller lite slarviga i det förra uttrycket. Där det stod, jag kanske kan ringa in det. Där det står bara 1 här. Så är det egentligen inte ett syntaxträd. Utan det är bara ett tal. Det har liksom fel typ. Så syntaxträdet är kon 1. Och kon egentligen används bara för att konvertera talet 1 till ett syntaxträd av typ E. Och på samma sätt de är 2 och 3. De bäddas in. Men i övrigt så motsvarar det ju direkt den där strukturen. Okej, så varför introducerar jag det här? Jo, för att vi kommer ju ha under kursen väldigt många syntaxträd för olika saker och då får jag tillfälle att skriva en enkel semantisk funktion. Nu minns jag att jag pratade om domänspecifika språk, att den hade abstrakt syntax, den hade semantik och den hade en funktion som tog den från syntaxen till semantiken. Och det är nästa steg som jag ska göra i Emacs. Så. Nu är det så att jag kan hoppa över den här symbol table-biten. Vi kan prata om den sen. Men för att kunna få det mer generellt sen så kommer vi använda variabler också. Men om vi ignorerar variablerna än så länge, då kan vi också ignorera det andra argumentet eval. Så jag kan faktiskt göra så att jag börjar med att definiera en person med bara ett argument. Så här är också ett exempel på lite grann en kodningsstil i Haskell, att jag skriver i de här live-kodningsgrejerna ofta eval lika med undefined. Och det betyder att jag kan ladda in den här koden, jag kan testa eval, men naturligtvis vad jag än försöker använda den på, E1 eller motsvarande, så kommer den säga prelude, undefined, error och så vidare. Så att, men jag har i alla fall ett syntaktiskt korrekt och ett typkorrekt program. Så det är frågan, vad är det eval borde appliceras på? Jo, det finns, om vi nu börjar med de som inte är variabler, 3 fall. Vi har kon C, vi har add E1, E2, eller vi kanske kan kalla dem X och Y. Och vi har mull X och Y. Och i alla de här fallen så behöver vi på något sätt ange ett högerled. Men det vi kan göra är ju att bara fylla i undefined till att börja med för att se om vi åtminstone har gjort någorlunda rätt. Och då står det okej, okay, den är liksom syntaktiskt korrekt. Det är fortfarande så förstås om vi försöker applicera den på E1 att det kommer att få ett felmeddelande. Så det gäller att vi byter ut undefined här mot något bättre värde. Och då ser vi att vi har en kon som innehåller en integer i C. Och vi har ett returtyp som är en integer. Om man nu radar upp där lite grann kan vi väl säga att vi har en pil och sen här till höger så ska vi ha ett heltal. Så det är frågan, vad kan vi skriva här som vi har i vår hand för att få rätt typ på högerledet? Någon som vågar skriva ett tecken i chatten? C, flera som föreslår C, yes. Vi provar. Jag kan då ladda in den här igen. Den klagar inte så typen är korrekt. Och om jag provar eval på kon 7 så får jag 7. Så att, ja, bra. Lovande. Jag är också glad att jag fick svar i chatten där från 2 pers. Så att vi ser att interaktionen börjar fungera. För det är nämligen typ 60 pers i rummet, så det är lite svårt att köra det med prat, så att chatten fungerar nog bättre där. Även om jag har ett ganska litet fönster för chatten så tror jag kan se det. Okej, vad ska vi göra här nu då? Jo, nu kommer den här viktiga saken att vi har en rekursiv datatyp. Så både X och Y, här kan vi skriva kommentar först, X och Y har typen E. För man skulle ju intuitivt vilja skriva X plus Y här. Men x och y är inte tal, så det kan vi inte göra. Utan vi måste skriva någonting annat. Men som tur är så har vi en funktion eval.
Och vi vet att eval av x är ett heltal. Och eval av y är ett annat heltal. Så att vi kan använda oss av det jag brukar kalla för wishful thinking här. Precis, vi har lite förslag i chatten. Och om vi vill vara extra tydliga kan vi lägga till parenteser, men det kommer att bli samma resultat av det. Då kan vi kolla, vad tycker Haskell här? Kan vi räkna ut? Ja, just det, E1 har fortfarande något mer än detta, så att vi får göra ett annat. Add con1, con2 till exempel. Ja, sorry. Oj, jag har inte sparat. Det är bra att illustrera här de olika typerna av fel man brukar göra. Prelude undefined. Nu tycker jag inte den borde vara undefined på add. Nej, sådär. Okej. Ja, i alla fall. Det här fungerar och det har rätt uttryck. Och det betyder förstås att vi kan göra något väldigt snarlikt här nere. Vi kan multiplicera resultatet av de rekursiva anropen. Och med den tillökningen, då kan vi få eval av E1 att returnera 7. Och eval av E2 att returnera 14. Så att vi har den här på något sätt kärnan i ett domänspecifikt språk är alltså en funktion från, jag kanske ska skriva det här, eval har typ syntax till semantik. Alltså översätt ett syntaxträd till i det här fallet ett heltal. Semantiken kan vara mycket mer komplicerad än så, men i grunden så är det den här typen av utvärderingsfunktioner som definierar ett DSL. DSL för enkla aritmetiska uttryck kan vi väl säga. Okej, okay, då har vi introducerat syntaxträd och enkla aritmetiska uttryck utan variabler. Men det är lite tråkigt i längden. Så att man vill gärna kunna uttrycka saker med variablerna. Och det är då nästa steg, att den här konstrueraren som nu står var string här, så betyder att vi till exempel, vi kanske kan göra ett exempel med det, vi kan säga var x och sen con 1. Den ska alltså beräkna x plus 1 den här då. Så att vi har en konstruerare som bara tar fullständigt ointerpreterade namn, i det här fallet textsträngar, och försöker på något sätt göra syntaxträd av dem. Och det är ungefär samma sak som vad con gör. Och för att det här ska gå att beräkna nu då, för jag menar om vi inte gör något mer så kommer eval av det här nya E2 att ge en exception. Vi har non-exhaustive pattern matchings and function eval. Vi saknar alltså ett fall. Och ett fall som är snarlikt con, så vi kan ju fylla i här var v. Men då är det frågan, vad ska stå där? Är det någon som har någon bra tanke? Jag kan testa först att det är typ korrekt. Ja. Och det är fortfarande lite fel eftersom undefined där. Ja, vi har ju inte ett tal i vår hand, utan vi har bara ett eller en textsträng V. Så att vi kan inte göra mycket mer om vi inte får hjälp från användaren. Och det man brukar prata om här i programspråk är ju att man har en tabell av översättningar från variabler till värden. Så nu har jag definierat en typ som heter table. Och då får jag snällt lägga till table som ett argument här. Så nu har jag plötsligt ändrat på hela eval. Så att istället för att ta ett syntaxträd och ge ett heltal, så tar den ett syntaxträd och en tabell och ger ett heltal. Och det betyder att varje gång jag anropar eval så kommer det vara typfel nu. Nu kommer den att klaga. Jag kan inte returnera C här. Jag måste returnera någon. Jag måste ha en funktion från table till integer istället för bara ett C. Och det här kan man då lösa på flera olika sätt. Och jag gillar att variera mig lite grann, så vi kan väl prova vad som händer om jag lägger till ett argument överallt här.
Vi säger tab. Har vi fått rätt resultat då? Ja, då är den någorlunda nöjd. Men det står probably multiplies applied to too few arguments. Det är någonting konstigt med multipliceringen här, tycker den. Men egentligen kan vi ju se att eval är problemet. Alltså eval tar nu två argument. Jag tog först ett argument förut. Så att när vi anropar rekursivt så behöver vi skicka med tabellen överallt. Här kan vi göra lite mer plats. Så. Okej, nu får vi se om vi har någonting som är typkorrekt i alla fall. Ja, okej, det är typkorrekt. Låt oss se om den gör rätt sak. Eval E2. Ja, just det. Då är frågan, vad kan vi applicera? Vi måste ha en tabell att testa med. Så tur är har jag förberett mig här och sagt, okej, låt oss ha en testtabell som är en funktion från just x till 3 och allt annat är 0. Alla odefinierade variabler har värdet 0. Vi kan testa här, testtab av hej är 0 medan testtab av x är 3. Okej, så då borde vi kunna skriva eval e2 testtab. Och då säger den också då undefined, just det, för att vi har fortfarande inte avslutat definitionen av variabelfallet. Så har ni nu någon idé på vad vi ska göra för att få fram ett tal i det här fallet? Test tab v, ja tab v, ja, det senare låter jättebra. Alltså tab är en funktion och v är en textsträng som tab kan appliceras på och tab av v har just typen integer. Prova genast här, laddar in den och gör eval igen. Ja, har den inte, ja jag har inte sparat den. Det är bra att göra. Och sen eval, ja nu fick vi värdet 4. Så det som hände nu var alltså att vi skickade runt tab här hela vägen genom alla add, genom alla muld och så vidare. Ja, i det här fallet var det inte så stort uttryck. Genom add och var och con. Och i con-fallet så brydde vi oss inte om tabellen. Men i var-fallet så var den essentiell. Vi verkligen måste ha en tabell för att kunna veta vilket värde som variabeln v har. Och då är frågan, jag nämnde att den här eval har typen syntax till semantik. Och det betyder här då, om man matchar den här typen med detta, syntax vet vi är, men det betyder att det här är nu semantiken. Alltså semantiken för ett syntaktiskt uttryck med variabler. Semantiken är en funktion från en tabell till ett värde. Så semantiken är inte bara direkt ett värde utan den behöver en tabell. Så här, eftersom table i sin tur också är en funktion, så är faktiskt semantiken en högre ordningsfunktion. Och jag vill, ja, även i val då är en högre ordningsfunktion. Man tar ett syntaxträd, en annan funktion och ger ett helt tal ut. Men det fungerar rakt igenom. Det finns inga problem med att skicka runt funktioner i Haskell och det är vanligt förekommande. Det är ett smidigt sätt att bygga. Nu ska vi se, jag ska bara snabbt kolla här om jag har någon i waiting room för att Maximilian ska ansluta sen på slutet. Men inte riktigt än tror jag. Ja, okej. Så, nu har vi definierat vår evaluator, vårt första DSL så att säga. Där vi har alla de här komponenterna. Jag kan dela skärmen och återgå till det jag skrev i den här definitionen av ett DSL. Fyra komponenter, en syntax som vi inte pratar om mer. Alltså vi definierar inte parsen här, men syntaxen var ju 1 plus 2 gånger 3, den typen av strängar. En abstrakt syntax som i vårt fall är datatypen E. En semantisk typ som i det här fallet då är datatypen table pil integer. Och en semantik som är en översättande funktion från abstrakt syntax till den här semantiken, vilket är vår funktion eval.
Så vi har alltså definierat alla komponenterna, eller vi har definierat informellt syntaxen, den ytsyntaxen, men vi kommer härdavan efter inte ens prata om ytsyntaxen särskilt mycket, utan det är de andra tre komponenterna vi kommer att prata om. Abstrakt syntax, semantisk typ och funktionen som översätter mellan de två. Okej, och då kan vi försöka påminna oss om ifall det fanns något mer. First evaluate. Ja, okej, men då går vi tillbaka till det här med typer då. Och då tror jag det är praktiskt att rita lite grann på tavlan igen. Så jag ska försöka byta över dit och hitta den också. Så. Jag tar en ny sida här och ni får väl ropa till ifall det är så att jag inte har lyckats byta sida korrekt. Jag har misslyckats hittills de flesta gångerna, men ny tomt blad, typer. Så att börja med något enkelt. Datatypen bool brukar finnas i de flesta språk och den brukar ibland skrivas matematiskt som ett fetsils B. Vi brukar representera eller säga att semantiken för typer är en mängd av värden. Ofta värden med en gemensam egenskap. Oj, sorry, jag såg just frågan i chatten här. Vad är skillnaden mellan funktion och datatyp? Du kallade table en funktion, men är det definierat med type? Ja, okej, okay, vi kommer till det alldeles strax. Så jag ska gå igenom de här typerna här på den jamboarden. Så att vi återkommer till frågan om vad table och typfunktion är. Så att om vi börjar med de enkla funktioner eller typerna som inte är funktioner, så värdena av typen bool brukar man skriva false och true. Jag kommer bara skriva f och t här. Det är sån här typisk whiteboard syntax. Man vill inte hålla på att skriva alldeles för många tecken. I Haskell så heter de alltså false och true, false och true. Det semantiken för typen b eller bool är alltså bara en mängd med två värden. Sen brukar man ha naturliga tal. Och då är det mängden 0, 1, 2, 3. Det finns lite olika åsikter om huruvida 0 ska ingå i de naturliga talen eller inte. På medeltiden tyckte man att nollan var ganska onaturlig. Men jag kör på notationen att n innehåller nollan. Tavlan syns inte på Zoom nu. Hur i hela fridens dagar kommer det sig då? Är frågan. Har jag inte lyckats dela rätt fönster? Ett ögonblick. Nej. Ja, det är konstigt att jag har lyckats skapa en extra tom sida. Det var ju synd. Sid 4 är alltså fortfarande tom. Ja, ja, sorry. Bra att ni påpekar. Nu är jag på sid 5, sista sidan, och naturliga tal är 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Vi kommer inte att prata så mycket mer om andra typer, numeriska typer i den här föreläsningen, men jag kan bara nämna att vi har ju sett rationella tal, Q. Vi har pratat lite grann om approximationen till reella tal, nämligen double, och vi kommer att prata nästa föreläsning om komplexa tal. Så det finns ett antal grundtyper som är väldigt vanligt förekommande matematiskt sett. Men vi kan nöja oss ganska mycket med de här grundtyperna bool och nat än så länge. Men det jag vill komma till här är hur man kombinerar typer. Och man kan kombinera typer i matematiken till exempel med det som kallas för kartesisk produkt. Så till exempel B kryss B. Det är mängden av par av två booleska. Så att false, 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 true, true, false, true, true. Så ni noterar att det blir alltså två gånger två värden i den här typen. Och naturligtvis kan man ha produkter, alltså kartesiska produkter av flera 3, 4, 5 olika sådana här värden också. Och så fort man får naturliga tal eller någon av de andra med så blir det oändligt många värden. Men formen är i alla fall att en kartesisk produkt alltid av två mängder, alltid en mängd av par. Det finns alltså två komponenter i varje värde.
Och sen kommer vi då till det som nämndes tidigare, det här med frågan om funktioner. Så vi kan skriva till exempel B pil B. Så vilka värden finns det av typen bool till bool? Ja, det är ju lite intressant. Har ni någon bra, jag tror att namnet på sådana funktioner kan man nog få plats med i chatten utan att behöva komplicera det för mycket. Har ni något minne av någon funktion som tar en bool till en bool? Not, not, helt klart. Not är en sån funktion. Någon annan? Identity, ja. Vi brukar skriva ett id här bara. Den är också bool till bool. Det finns två till. Ja, inte and, för att and är en tvåargumentsfunktion, men bara för ett bool till ett bool, så som sagt, const true och const false. Och ja, jag kan skriva ut det så, const true och const false. Det är alltså de fyra sätten som man kan skriva en ren matematisk funktion från bool till bool. De två funktionerna som vi la till sist är de tråkiga funktionerna som inte bryr sig om vilken int data de får. Men de första är de som gör någonting, även om id kanske är också rätt tråkig. Den returnerar samma som den fick in. Så not är på något sätt den enda aktiva funktionen här som faktiskt byter plats på värdena. Om vi då tittar på typen table som vi hade i Haskell-koden. Det var alltså en funktion, nu kommer jag skriva s för string här. S till, oh, sorry, jag har inte skrivit upp z här. Z är datatypen av alla heltal. Så att s till z är alltså en funktion från textsträngar till heltal. Så inte bara positiva utan positiva och negativa heltal. Det var vad table var. Så det är förstås, jag kan inte skriva upp så här bara räkna upp alla de här funktionerna. Utan där behöver man ju hitta då en bra syntax för funktioner. Men vissa exempel är ju förstås enkelt. Vi kan ha konst 0 eller konst 1738 eller ja, konst vilket värde som helst. De är ju förstås sådana funktioner. De bryr sig inte om vilken sträng vi får. Sen hade vi ett exempel, vi kallade den för testTab. Det är också ett värde av funktionstyp av den här som finns i den här mängden då. Och om jag nu scrollar tillbaka och ser att jag svarar exakt på frågan. Så frågan var, vad är skillnaden mellan funktion och datatyp? Du kallar table en funktion, men är definierad med type. Ja, så table här är en typ, en datatype, men värdena av den typen, värdena, elementen i mängden är funktioner. Så att varje testtab och alla de andra elementen har alltså typen table och de är funktioner. Man kan också säga att de är tabeller, men de är alltså typen i sig är inte en funktion, det är en funktionstyp. En typ för funktioner. Hoppas att det tydliggör svaret på den frågan. Och nu ska vi se igen om det är så att möjligen Max har dykt upp. Han skulle dyka upp 5i. Ja, jag vet inte riktigt. Ja, du är här, vad bra. Det är så många i listan så jag kan inte se det. Okej, för då föreslår jag att du tar skärmen och bara visar ditt ansikte och säger några ord så att folk vet att du finns och att det är övning sen. Jag delar strikt sett inte min skärm.